För ett par dagar sedan så fick jag ett mail från en läsare som skrev så här: Jan, du vet så här, vi står inför randen för en ekonomisk kollaps. Du borde varna alla dina läsare och följare att de skulle liksom så här, sluta investera för att de kommer bli av med alla sina pengar. Typ något överdrivet så lät det så. Och jag som är en försiktig general när jag investerar pengar, det vet ju du som har följt mig ett tag, att jag har en nybörjarportfölj där jag har 40% ränte- och obligationsfonder. Jag har en riket sammansportfölj där det är minst 50% obligationer. Att jag är en försiktig general. Och som en försiktig general så tycker jag så att det är viktigt att man läser på och att man lyssnar på vad andra människor säger. Särskilt de som inte tycker samma sak som en själv. De är ju nästan viktigast att lyssna på. Så att under de senaste åren, detta är ju inget nytt att vi står inför liksom, på randen till ekonomisk kollaps. Det finns det ju många som har pratat om i flera år. Och jag själv, om jag bara ska ta ett exempel på några böcker som jag själv har läst de senaste åren, så har vi ju Peter Schiff som har den här boken Crash Proof, How to Profit from the Economic Collapse. Och han är väl den som på nätet är störst förespråkare för att det kommer gå åt helvete. Och att man borde liksom så här köpa guld och silver för alla pengarna. Det är på gränsen att han säger så här att man borde gräva ner konserver i trädgården och köpa sig liksom gevär. Den andra boken som jag tycker är mer sansad är den här boken av John Maldin och Jonathan Tepper som handlar Code Red, How to Protect Your Savings from the Coming Crisis. Den här boken handlar ju mer från ett centralbanksperspektiv, från ett makroperspektiv. Han är analytiker och har jobbat i flera år. Så den tycker jag är mer balanserad. Och sen så finns det ju liksom fler ämnen. Boken Mike Maloney tillsammans med Peter Schiff, en varm förespråkare för att det kommer gå åt helvete. Och här har vi liksom en sån här kommande obligationskollapsen. Så att jag tycker ändå så här, jag har läst på, jag följer de här, jag följer deras nyhetsbrev på månadsbasis. Så jag tycker ändå jag är ganska insatt. Men med det sagt så tänker jag så här, de har lika svårt att förutse framtiden som jag eller som någon annan. Om de hade varit bättre på att förutsäga framtiden så hade de ju liksom inte behövt skriva nu när allting har gått bra. Och där har du ju andra änden av skalan där jag tänker där är Stefan Ingves, Mario Draghi, Janet Yellen etc. på centralbanker. Och så säger såhär, det är ingen fara, guld det är en barbarisk relik som inte har någon användning i dagens finanssystem. Och här är då de som säger såhär, köp guld för allting, skit i aktier, skit i fonder för allt kommer gå åt skogen. Och jag tänker för mig som är i mitten, det är ju helt omöjligt för mig att tänka så här, vad ska jag göra? Hur ska jag agera? Ska jag tro på Mike Maloney och Peter Schiff eller ska jag tro på Janet Yellen och Stefan Ingves? För då visar det sig att båda har ju fel från tid till annan och båda har rätt från tid till annan. Så sanningen ligger ju någonstans här i mitten. Men för mig som så här amatörinvesterare, vad ska jag göra? Och det var ju egentligen det här resonemanget som för ett par år sedan ledde mig fram till den så här, det som för mig är den här gyllene medelvägen med rikets sammansportföljen som bygger på det arbete som Harry Brown gjorde. Där han säger så här, men i ekonomin, du kan bara ha fyra ekonomiska klimat. Du kan ha ekonomisk tillväxt, då är företagen går bra, ekonomin går bra och då mår aktier bra. Och då tänker jag så här, bra aktier vill jag ha, check. Det andra som kan hända i en ekonomi är att det är inflation, alltså pengar minskar i värde. Och det är det som mest kända i inflationen är ju då till exempel Zimbabwe eller Tyskland på 30-talet. Och vad som händer då är ju att pengarna blir mindre värda. Och i en sådan situation så är guld och silver och reala tillgångar det absolut bästa man kan äga. Det tredje scenariot är då recession, där liksom allting går i stå, till exempel. Och då är kontanter en bra grej att äga. Och sen det sista scenariot är deflation, det som centralbankerna är så himla rädda för att pengar ökar i värde, räntorna går ner. Och i ögonblick, liksom i tider då räntorna går ner, då är ju långa obligationer det bästa man kan äga. Och för mig blir det så här, jag vet inte vad jag ska välja av det här, så jag väljer alla fyra. Och det är detta som är rikets sammansportföljen, att du har 25% aktier, 25% korta räntefonder, 25% långa räntefonder, det vill säga obligationsfonder. Och sen har du 25% guld eller reala tillgångar.
Så att det där är ju varför jag inte liksom ställer mig i något läger, och jag försöker inte heller förutse framtiden, utan jag tänker så här: jag vill ha någonting som funkar oavsett vilket marknadsklimat vi har. Och det är det som kallas för att ha en outlook neutral portfölj. Alltså så här, bryr sig inte, det ska vara en portfölj som ska funka oavsett vilket. Och för mig är det ganska mycket trygghet, för det gör att så här, jag har en bra portfölj, jag kan sova lugnt om natten. Jag vet å ena sidan att det kommer aldrig vara den bästa avkastningen, men det kommer inte heller vara den sämsta, utan över tillräckligt lång tid så kommer jag få en väldigt bra avkastning. Och för mig blir det en trygghet. Sen får ju du naturligtvis välja precis hur du vill göra. Men jag rekommenderar verkligen så här, läs på båda sidorna så att man har en balanserad bild. Och ska man ta ekonomisk kris-människorna, då finns det liksom, då rekommenderar jag så här, Peter Schiff, Mike Maloney, Mark Faber, Zero Hedge, som är lite så här konspirationssajt. Och sen så har du liksom allt det där andra, Avanza, Nordnet, centralbanker, aktier, hela det andra lägret. Så att där har man väl liksom båda sidorna. Så får du göra dig din egen uppfattning. Men liksom min egen uppfattning är ju det här att kanske kommer få äta upp detta om 20 år. Men att jag vill ha en portfölj som gör att jag slipper tänka. Som gör att jag kan sova gott om natten. Jag kan ha mitt vanliga jobb. Jag kan spendera tid med min familj. Med mina vänner. Med mitt jobb som jag tycker är fantastiskt roligt. Jag vill uppskatta läsaren som skickade in det här mejlet jättemycket. Tack för att du gjorde det så att jag kunde få ha den här lilla utläggningen. Hoppas att ni gillade svaret. Och skriv gärna i kommentarsfältet. Jag ser fram emot att höra vad ni tänker och skriver. Tack!